Anna här från Bookshelf, som ni vet. Tänkte göra min julbokhåll nu, lite sent. Men när jag sett alla andra göra sina bokhåll så har jag blivit så himla glad att se dem. Så jag tänkte att jag också skulle göra min, för jag tycker det är himla kul att se vad folk har fått i julklapp. Jag hade ju sagt att jag skulle göra en bokhåll egentligen innan jul också. Hann inte det tyvärr. Så jag ska göra den efter jul någon gång i januari, när jag fått alla mina böcker som jag typ väntar på. Dessutom är det en julklappsbok. Jag tror i alla fall kommer vara en bok jag får, som jag ska få min kompis, som jag inte har fått än. Så den kommer med i nästa bokhåll. Men nu är det bara julgrejer, eller julböcker. Dessutom funderar jag på att visa några filmer, för jag tycker det är kul att önska mig film och så till julklapp. Yeah. Först ut i alla fall bland mina böcker är Obsidian av Jennifer L. Armentrout. Till en början var jag inte särskilt intresserad av den här boken, för den verkade precis som alla andra paranormal romance-böcker, typ som Twilight. Jag är lite trött på det för tillfället. Jag vill ha någonting mer oförutsägbart. Sen dock så ändrade jag mig lite när jag läste att huvudpersonen var en bokbloggare. Och att den faktiskt har fått jättebra recensioner. Sen nu såg jag lite dåliga recensioner på den, men jag tror jag ska läsa den i alla fall. Eller det är ju bra om jag gör det nu när jag har fått den. Otacksamt annars. Men ni ska bara känna hur omslaget känns. Jag gillar hur det känns. Det är lite så här coolt. Jag är inte så bra på att beskriva saker. Sen fick jag ännu en paperback. Och det var Beautiful Darkness av Kemi Garcia och Margaret Stoll. Som ni vet så läste jag Beautiful Creatures tidigare i november. Och jag älskade den. Jag gav den 9 av 10 på bloggen. Därför önskar jag mig Beautiful Darkness nu i julklapp. Och jag letade som en idiot för att hitta det perfekta omslaget som skulle matcha den här med sin blå text som Beautiful Darkness har. Eftersom jag är en snål jävel så köpte jag den här till en början i den här lilla engelska utgåvan. För att den amerikanska är mycket dyrare. Jag ångrar mig dock lite nu för att det finns inga snygga fortsättningar på de engelska utgåvorna. De amerikanska har ju svart bakgrund precis som här och sen blå text. Men den här, den är typ blå bakgrund och silvrig text, och dessutom är ryggen svart och silvrig. Jag tycker inte alls det är snyggt, för resten av dem är så det ser knäppt ut. Men den här är lila och resten i serien är silvrig. Jag blev arg på det. Och ännu en grej jag stör mig på med den här boken, och jag har inte ens börjat läsa den. Nej, men den här, Beautiful Creature, soon to be a major film. Jag vet det, ni behöver inte sätta på en oborttagbar klisterlapp. Jag tycker att det är jättefult och det förstör boken. Sluta med det, ni som bor i England och pratar svenska och jobbar på ett bokförlag. Så, jag är i alla fall jättetacksam för att jag fick den boken och nu ska jag läsa den snart. Men snart betyder väl ungefär om ett år. Med tanke på att den boken jag precis läste ut i alla fall, det var The Duff av Cody Kaplinger, och den fick jag av min kompis förra året i julklapp. Så ni kanske kan märka när de här böckerna kommer att bli lästa. Sen, i alla fall, fortsätter vi nu. Och nu är två av dem hardbacks, och jag älskar att få hardbacks i julklapp för att jag förstår för att köpa dem själv. Den första är Clockwork Angel av Cassandra Clare. Eftersom många har sagt att man helst ska läsa den här innan City of Fallen Angels, så har jag tänkt att göra det. Och dessutom så är den ursnygg, tycker jag. Jag gillar den här gråheten, typ. Och att det är Big Ben där. Sen så har jag ju den så här klart i hardback, för jag har alla andra i inbundet. Och titta bara hur snygg ryggen är. Den är helt silvrig. Jag hoppas verkligen att ni kan se det. Silvrig? Jag menar att den är rosa, och jag tycker det ser jättesnyggt ut på den här boken faktiskt. Jag förväntar mig inte det. Varje år när jag får en sån här så öppnar jag dem snabbt och tar av skyddsomslaget för att se vilken bakgrundsfärg de har. I alla fall så är jag jätteglad att få den. Jag ska väl läsa den någon gång, som sagt om ett år. Den är ganska tjock, men texten är stor. Och man brukar ju flyga igenom Cassandra Clares böcker, så yay. Den andra är lite likadan som den förra. Och det är City of Lost Souls av Cassandra Clare. Som sagt, jag har inte läst City of Fallen Angels än. Men som sagt, jag passar på att önska mig dem i julklapp eftersom jag
tycker att de är lite dyra annars. Ja, det här är inte mitt favoritomslag i serien, skulle jag bara vilja säga. Jag gillar inte att man ser deras ansikten. Det förstör min bild. Så här ser ryggen ut på den, illröd. Tycker jag också är snyggt. Men det kanske inte är så snyggt ihop med Clockwork Angel. Om man tar av så, vilket man inte gör. Inte jag i alla fall. Den här är ännu tjockare. Men det kommer väl dröja åtminstone 5 år innan jag kommer till den här. I den takten som jag läser om nu. Sen kommer vi till mina sista böcker. Tråkigt nog. Jag önskar mig faktiskt inte så jättemycket böcker i år. Jag fick alla jag önskar mig. Och det var inte så jättemånga faktiskt. Men jag har redan över 100 oläst, så jag behöver inte mer. Det sista är i alla fall Percy Jackson Boxet. Och Rick Riordan. Eller hur man uttalar hans namn. Jag läste första och andra på svenska för några år sedan. Sen tog jag aldrig tag i tredje. Så jag tänkte, nu önskar jag mig hela den här fina boxen på engelska. Och sen läser jag dem. Så här ser boxen ut. Jag tycker att den är ganska fin. Och jag gillar de här omslagen också. Det är därför jag ville ha dem. Ja, de är snygga ryggar. Och sen ska jag visa dem för er för att dra ut på tiden. Nej, men jag gillar omslagen så jävla mycket. Jag tycker att de här är så mycket snyggare än, än brittiska utgåvorna. Det här är The Lightning Thief som är den första. Och jag tycker den är avsnygg. Den passar snyggt ihop med ryggen och sen så är omslaget fint och där bak. Sen The Sea of Monsters och den här är väl en av mina favoriter tror jag. Sen kommer vi till de jag inte har läst, The Titan's Curse. Av samma författare. Det är många som gillar de här och jag kanske inte blev kär i dem direkt när jag läste de två första. Men jag hoppas att jag ska gilla dem bättre nu. Här är The Battle of the Labyrinth. Och sist men inte minst, The Last Olympian. Jättesnygga omslag. Som jag sagt redan. Det var alla böcker jag fick faktiskt. Jag har inte börjat läsa någon av dem som sagt. För jag började precis ta tag i mina förra års julklappsböcker. Och det är inte ens en lugn. Jag har inte läst någon av mina. Jo, jag har läst några av mina julklappsböcker från förra året. Så långsam är jag. Sen tänkte jag ju då att jag skulle visa lite filmer och tycker ni att filmer är tråkigt så kan ni ju gå nu i så fall och säga hej då, tack för att ni tittade, se er, ses i nästa hål. Men ni som gillar filmer, ni kan ju stanna kvar om ni vill. Om ni inte står. Det första jag fick var en film i alla fall som jag inte hade förväntat mig alls, jag hade inte önskat mig den. Men det är Merlin, säsong 4 och jag är jätteglad av att få den för jag samlar på den här serien. Jag har redan sett alla avsnitt när jag får DVD:n. Men jag tycker ändå om att ha själva boxen, för jag känner mig säker och lugn då. Jag vet att jag har dem. Det som förvånade mig i den här boxen, eller bland de här skivorna då, var att Merlin inte är på den enda skiva. Vi har Gwen, Arthur, Uther och Gaius. Men Gaius är söt, så det gör inte så mycket. Men det var konstigt att Merlin inte var på någon skiva, tycker jag. Tyvärr har designen av de här blivit lite tråkigare. Sen första, som är jättehärlig, som man kan veckla ut så här. Men, jag gillar serien asmycket i alla fall. Det är synd att den tar slut efter 5:e säsongen. Sen har vi en film som jag inte heller hade önskat mig. Men som jag fick i alla fall, eller jag hade önskat mig den från början. Men sen tog jag bort den för jag tänkte att det skulle vänta tills den blev billigare. Men sen fick jag den i alla fall, och det är Dark Shadows på Blu-ray. Så tänk då kan jag se Johnny Depp bara, i riktigt bra bild. Den här såg jag på bio. Och den var bra, inte den bästa. Tycker inte jag av honom. Men jag gillar fortfarande väldigt mycket. Sedan fick jag en film som jag faktiskt har sett på jullovet. För jag tycker på jullovet, jag älskar att önska mig film i julklapp och sen titta på filmerna på jullovet. Det är himla härligt. För på jullovet känner man att man faktiskt kan sitta och titta på film utan att känna sig skuldtyngd typ. Nästa film är i alla fall Flipped. Och den här hade jag sett fram emot jättemycket. Den var väldigt gullig. Men det var någonting som saknades. Men jag känner att om jag kanske tittar på den igen så kommer jag gilla den bättre. Dock så satt jag med lite tårar i ögonen ett tag. Den var i alla fall bra. Den var inte dålig på något sätt. Men den hade bara inte det där lilla extra. Sen vann jag. Vi har en tävling, den där julklappsleken som jag skrev om. Och där vann jag Åsa Lisa. Min familj har velat se den länge så jag tog den. För jag gillar film. Vi får väl se. Det är den nya Åsa Lisa. Jag vet inte vad den håller om. Men Åsa Lisa är ganska kul. Jag har sett de gamla. Sen vann jag ännu en film i den tävlingen och det var en film som jag hade köpt själv.
Och som jag tänkte att jag ville ha, så jag tog den. Och ingen annan tog ifrån mig den. Och det är The Way Back. Och den utspelar sig under andra världskriget. Med några som flyr från ett sånt här läger. Tycker att den verkar jätteintressant. Och för er som gillar Skarsgård-familjen så är Gustav Skarsgård med i den här filmen. Det verkar bra. Det var därför jag köpte den. Sen fick jag en film som jag hade önskat mig. Och det är Marie Antoinette. Vi såg på The Duchess i skolan. Och jag tyckte den var jättebra. Jag önskade mig den i julklapp också, men fick inte den. I alla fall så blev jag sugen på att se den här. Så jag önskade mig den. Så jag hoppas att jag ska kunna se den. Snart. Den är lite lång dock. Sen den sista är den filmen som jag önskar mig mest av allt i hela världen. Nej, men mest den här julen, och det är Moonrise Kingdom. Jag har inte sett den än dock, för jag känner att jag kanske vill se den själv. Så att jag kan sitta och lipa lite om det behövs. Men i alla fall, jag älskar omslaget på den här. Den är så här illblå turkos. Och sen, den här utspelar sig typ under 60-talet, under något sommarlov. Och den verkar bara så himla härlig. Jag ser jättemycket fram emot att se den här. Jag hoppas att det här var allt då som jag hade. Jag är jättenöjd med min julafton. Jag fick det som jag önskar mig. Jag hoppas att ni också fick det ni önskar er, eller i alla fall något av det ni önskar er. Så hoppas ni hade en bra jul och att ni får ett gott nytt år, för idag är det faktiskt nyårsafton. Yay. Kanske inte när jag lägger upp den här videon, men strunt i det. Hoppas ni hade superduper bra någonting, och sen får ni fortsätta ha ett bra jullov eller ett bra liv. Okej, det säger vi. Hej då!